Hej allihopa, jag heter Henrik Summanen. Jag jobbar på Riksantikvarieämbetet. Som sagt, som verksamhetsutvecklare. Jag har en bakgrund i museivärlden. Jag har jobbat väldigt mycket med IT-relaterade projekt. Och har över tid intresserat arkeolog egentligen. Då. Men, och började som researcher på Historiska museet i den här branschen. Men efter det så har jag i allt högre grad intresserat mig för det digitala och vad det digitala innebär för oss när vi jobbar med den här typen av information. Och just nu kan man säga att jag fyller funktionen som och har blivit anställd som ursprungligen den som ska försöka få Riksantikvarieämbetet att bli digital som myndighet. Och jag har jobbat med det ungefär 3 år. Och efterhand har det här glidit över att jag är den som är ansvarig för länkade öppna data på Riksantikvarieämbetet. Och jag tycker den glidningen av betydelse är intressant i sig. Och idag ska jag prata om K-samsök som är en digital infrastruktur för information om kulturarv och kulturmiljö, står det i programmet. Jag tänkte försöka vrida den här beskrivningen lite grann. Ofta ser det ut, det är den här som är den liksom klassiska, vi pratar nästan alltid om K-samsök, utifrån de här liksom kvantitativa måtten och lite så här beskrivande. Vi förvaltar en plattform dit massa museer skickar sin information och sen sätter vi ihop den här, paketerar den och sen så har vi jättemycket objekt och vi har jättemycket API-er så att man kan koppla upp telefonen och titta på den här datan då. Vi aggregator för Europeana. Man kan samsöka i det här och det här är ju det ursprungliga syftet då, att man ska kunna samsöka i de olika källorna. Egentligen så är kanske samsökandet det minst intressanta. Även om man har börjat i den ändan med K-samsök en gång i tiden. Jag skulle tippa att det är snudd på enklare att samsöka data med Google idag över de olika databaserna om man inte hade gjort massa saker med datat först. Och nu är det ju inte så. För K-samsök har en infrastruktur som på många sätt har högre kompetens för samsökning och kopplingar av datan än vad Google har. Och jag ska förklara lite grann varför det är så, eller jag ska försöka förklara varför det är så och varför riktningen på verksamheten behöver liksom ändras på många institutioner. Så då har jag petat in massa svarta slides här och så har jag använt Livrustkammarens bilder. Digitalisering är ett koncept som vi pratade om igår. Jag ska prata om publicering. Men det här, jag tänkte jag skulle ta den här biten först då. Jag pratar 3 gånger om digitalisering tror jag utifrån olika aspekter. Den generella bilden här är ju att, nu är det svårt att prata om det här eftersom det här redan är liksom bilder som blir bilder. Men man har ett objekt i alla fall på ett museum till exempel. Eller i vårt fall då på Riksantikvarieämbetet så ansvarar vi för massa prylar som ligger ute i naturen. Och då tar man en bild eller mäter av den här eller beskriver den på något annat sätt. Och så får man liksom en representation som är digital. Eller i symbolform skulle man kunna säga. Och ofta så är det väldigt många typer av symboler det här. För att kunna beskriva någonting lite mer i stor detalj. En av de här, det som Karin pratade om igår. Att man har den här hoven då. Hur stor är den egentligen? Det är typiskt sån information som vi har valt att mäta. Men det är kanske annan information som är viktig för användaren där ute. Jag har valt att sätta den här lilla hjälmen inom citattecken också för att man ska se att det där är det faktiska objektet, men det får en representation som är egentligen av en typ då. Och att vi är väldigt vana att hantera det här som språk eftersom vi är människor. Nu måste jag rulla på tror jag. Och då gör vi så här att vi läser om det här i en bok där det står att det här är en hjälm och då förstår vi vad det här handlar om. Och det är ju väldigt lämpligt. Annars har vi ingen aning vad vi gör. Men det finns något då som kallas för, eller som jag har valt den här gången att kallas för analogifällan. Det hade kunnat kallas för analogfällan därför att det vi gör det är att titta på hur det var förr i andra medieformer. Och så gör vi exakt samma sak fast med digitala medier istället. Så här funkar alltid när det dyker upp ny teknik. Att man liksom tittar på hur det var förr och så gör man likadant. Så när filmen var ny, då filmade man still. Man tog en stillbild som rörde sig eller så filmade man teater. Och vi vet idag att det var inte så filmen blev sen. Utan det blev något annat och något bättre som var mer lämpat för just den uttrycksformen.
Så det här då, det är en, jag tror att den heter uttåget ur fabriken eller något sånt, Lumière-fabriken. Där det är massa folk som går ut ur en fabrik. Fast kamera bara. Väldigt känd, känt exempel på det här då. Och så gör vi ju samma sak då som jag sa, att vi har beskrivningen av den här hjälmen och så skriver vi hjälm i våra databaser och sen ska man läsa det på skärmen och då förstår man att vi menar en hjälm. Men då menar jag att digitala medier eller digital information är i sitt esse när den beskriver sig så att maskiner, det vill säga datorerna själva, förstår vad det här kan hanteras som. Så man ska använda datorn och nätet som någonting annat än som en bok. Och jag ska försöka förklara på vilket sätt. Sen har jag skrivit under det här, att använda datorn och nätet som en bok är ungefär som att använda en hjul som en släde. Och det är ju fel inser jag. Men nu är det så att man var tvungen att skicka in de här presentationerna några dagar i förväg. Så jag hann inte redigera just den lilla biten. Det här är ju lite intressant i sammanhanget, att de här symbolerna som vi är så vana att hantera liksom, måste tolkas av människor. Så när man digitaliserar då, så menar jag att det är det här som är den faktiska digitaliseringen. Förutom att man tar en bild, va? Men om man inte vill att det här ska vara möjligt bara för människor att tolka, då måste man titta på det här. Den här hjälmen, den har en unik identitet som man kan referera till. Det där är kulturarvsdata, alltså K-samsök URI:n. Det kommer snart att finnas nya URI:er också för Livrustkammarens data. Det är alldeles utmärkt. Och då har man då en relation som det här beskrivs på semantiska webben som Peter pratade om igår. Det kanske var någon som inte var här då. Men Peter Kranz berättade att man liksom beskriver inte bara objekten i sig, utan man beskriver även relationen mellan de objekten och andra objekt. Så det enkla här, om man läser ut det här, att den här föremålet är en hjälm. Och hjälm inom citattecken då, i det här fallet utifrån en viss typ hjälm som jag har valt att kalla den här lilla ontologin eller hierarkin av begrepp i bildform som pekar ut vilken hjälm det här eventuellt skulle kunna tänkas handla om. Det är förstås en förenkling. Det grundläggande med det här är att det här är det som är RDF, för de som inte förstår det. RDF är semantiska webbens språk och standard. Och det går alltid ut på att man har subjekt, predikat, objekt i den ordningen. Då kan man läsa ut det här då alltså som att det här är en sån. Eller man hade kunnat vara Bill är sjuk, Jens är glad och så vidare. Allt det här kan beskrivas på det sättet så att maskiner kan tolka det. Tuppkampshjälmen är en 1580-talshjälm. Då får man ju då kod istället. Och det är det som är det digitala, menar jag. Man ska inte behöva ha liksom, människor som tolkar ut all information. Så exempel då på när man har digitaliserat all den här datan på det här sättet som jag pratar om när jag säger att man ska digitalisera någonting. Då kan man få reda på den här frågan bara genom att ställa den till datorerna. Vilka böcker på svenska handlar om kvinnor som varit gifta med August Strindberg? Det här är någonting som man, om man vet vilka kvinnor som har varit gifta med August Strindberg och om man vet om vilka böcker som eventuellt handlar om de här människorna när man vet vad de heter, är ganska lätt att veta. Men det är väldigt svårt om man inte har en aning. Och komplexiteten i den här typen av frågor kan bli väldigt, väldigt mycket större. Men det förutsätter att man har beskrivit sin data väldigt bra. Det förutsätter också att man vet vilka frågor man skulle kunna tänka ställa. Och här ploppar det liksom genast upp en ny typ av användare från inom våran domän. Då. Folk som är duktiga på att ställa frågor till materialet. Och i 9 fall av 10 så är det här folk som vet hur materialet är uppbyggt. Så bearbeta information i datorn, inte i huvudet. Så kan man ha som en annan sån här tumregel. Men för datorn då, den kan avverka mer än 100 miljoner instruktioner per sekund. Så det är lite snabbare för den att leta igenom allting och hitta allting. Men då måste det se ut så här först. För att man ska veta, eller för att datorn ska kunna hantera det hela. Det är alltid Strindberg, eller på att säga. Det här är Tekniska museets data, tror jag, från K-samsök. Men det intressanta med det här tycker jag är lite grann att vi är ganska snabba att dela upp. Liksom, vi har verksamhet på ena sidan och så har vi teknik på andra sidan. Teknik, som det ser ut här, är det som är vår verksamhet om vi håller på med informationen. Det är väldigt svårt att förstå hur saker och ting hänger ihop eller borde vara om man inte har lite aning om vad det här är för någonting man tittar på. Men vi är liksom obenägna att röra oss i den riktningen. Men jag tror att det är viktigt.
Analogifällan 3 då, utifrån att vi gör en analogi med massmedia när vi gör allting digitalt, det är att vi upplever att det finns en redaktör. Och det innebär att det finns en publicering av ett material. På en digital arena så behövs inte redaktören, även om den ofta finns. Därför är vi så vana vid det. Man vill gärna publicera ett material. Men det här är ju lite grann för att man från ursprungligen hade en bok som skulle publiceras. Och då har man en förläggare som på något sätt tittar på det här materialet. Och man har en engångspublicering. Det är väldigt mycket pengar involverade. Och sen trycker man det här i x antal upplagor och så är man färdig. Liksom. Så är det ju inte längre. Utan man kan i praktiken lägga upp sitt råmaterial och jobba med det. Tills det blir färdigt. Och låta andra jobba i det också. Det är ingenting som hindrar det idag, men vi är obenägna, för vi är inskolade i hur saker och ting ska fungera. Så eftersom digital information inte har en bärare, eller så att säga, inte har en fysisk bärare med nödvändighet, så är den ständigt publicerad och distribuerad, om vi vill. Jag tror att vi ska nyttja det. Liknelsen här är ju att man helt enkelt öppnar alla arkiv för vem som helst att gå in och liksom botanisera, göra anteckningar, arkivhandlingar och så vidare. Varför gör vi inte det? Det går ju. Vi förstör inget material. Det är som Peter sa igår. Vi har kvar kakan och äter upp den samtidigt. Det kommer alltid massa så här små argument runt det här. Då, att, men folk kommer inte förstå vad de ser. Folk kommer inte förstå vad de gör och så vidare. Men är det verkligen vårat problem? Jag är inte så säker på det. De kan väl fråga i så fall. Så digitalisering handlar inte om att göra böcker, dokument, föremål, bilder och så vidare. Så att man kan se dem som bilder på internet. Det vill säga, det är inte pdf-filer vi ska göra, utan vi ska göra data om det data det handlar om. Tycker jag. Det finns många som inte håller med mig om det här. Men jag menar att pdf-en är precis det som jag har sagt att man inte ska ägna sig åt. Nämligen en digital avbild av ett massmedialt analogt format. För datat är ju text. Och text kan alltid uttryckas i termer av subjekt, predikat, objekt. Så om man vore en arkivinstitution, då kan man egentligen trolla bort i stort sett alla originalhandlingar och ha kvar informationen som grafer. Om man ska vara lite ful och tänka så. Det finns förstås alltid en poäng med att kunna tolka originalhandlingarna annorlunda också. Så de behöver ju finnas med som bilder i sammanhanget. Men det är ju inte det som är det viktiga, tänker jag. För digitalisering handlar egentligen om att knyta upp mängder med varandra på det här sättet. Det här är den här jätteklassiska bilden av all information som sitter ihop. Det är alldeles för lite information som sitter ihop just nu. Man skulle vilja att det var mycket, mycket mer då. Så, det där är länkad öppen data. Och jag menar att digitalisering handlar i stort sett bara om länkade öppna data. Nu är vi tillbaka till K-samsök igen. K-samsök gör länkade öppna data av museidata och andra institutioners data. Så att när man K-samsök stöper om de här informationsmängderna till någon form av eller till RDF-formatet som sen i sin tur skapar en möjlighet att länka den till andra RDF-källor där ute. Det gör att maskinerna kan tolka hur allting hänger ihop och hur det ser ut. Och så lite statistik då alltid. Det är massa byggnader. Är det bara 100? Jag ser inte riktigt. 110 000. Ja, kändes lite tyckte jag. Massor av fornlämningar, massor av museiföremål och nu har vi sedan ett år tillbaka ungefär också med det som kallas för agenter då, det vill säga personer och organisationer. Utifrån liksom den här att maskinerna ska förstå hur saker och ting hänger ihop, så är agenter en viktig typ av klass. Därför att det är någon som gör något. Och annars har vi varit vana vid att hantera information utifrån objekt bara. Därför det är ju vi som gör något. Vi som hanterar den här informationen. Men om vi beskriver saker och ting bättre så är det så att agenter är en annan typ av information än objekten där ute. Och därför måste man kunna koppla till exempel någon som har varit delaktig i att fatta ett beslut med en viss händelse som Karin pratade om igår. Med ett föremål som var med vid den här händelsen. Då får man mening i materialet och det är på något sätt det som är det viktiga med det digitala. Protokollet då, den instruktion som gör att K-samsök fungerar, tar också hänsyn till historiska händelser eller events då, och koncept. Koncept är ämnesord kan man säga. Det är på en abstrakt nivå ett sätt att beskriva saker och ting. Och idealet är att man kopplar det här till de befintliga ute på semantiska webben så att man kan hitta informationen den vägen eller bearbeta den vägen.
Är det? Den här gammal bild. Tack. 642 events. Det finns mycket mer som har hänt där ute. Men det är lite så att vi är på något sätt i startgroparna. Om man pratar evolution så finns det någon slags idé om att man hamnar i lägen när man ruskar om liksom allting. Det finns ett stabilt tillstånd där rovdjuren äter och sen så finns det växtätare som blir uppätna av rovdjuren och så vidare. Och sen så försvinner något av de här koncepten. Man tar bort liksom stegosaurus ur det här helt plötsligt för att den dog av en sjukdom. Och helt plötsligt så blir det kaos och alla springer under en kort period så mycket de kan. Och jag tror att just nu befinner vi oss mitt i den här springperioden. Vi liksom helt plötsligt så har det här massmediala blivit överflödigt. Vi kan publicera material precis hur vi vill och alla springer och förändringen sker väldigt snabbt. Och vi vet inte vad vi ska göra, därför att museet som institution, kulturarvsinstitutionerna överhuvudtaget är massmediala koncept. Det är massmediala institutioner. Kom till oss, titta på våra prylar där vi visar dem. Det är liksom sändare, mottagare, man har en pedagog som berättar om hur det här fungerar och är liksom. Det gör det här väldigt komplicerat för oss. Vi måste börja prata med folk där ute, eller snarare vi behöver engagera oss på alla andra arenor där ute där saker och ting händer. Därför att inom ett digitalt paradigm så är det så man gör. Man är någon annanstans och är sin kunskap. Så frågan är så där då, är det så att vi ska förvalta vårt hus med de grejerna som är där? Eller ska vi förvalta ett ämnesområde och den kunskapen som vi har om ämnesområdet? Vad är viktigast? En retorisk fråga. Jag vet inte om jag... Ja, precis. Så, om man då relaterar det här till K-samsök, så är det viktigt att man skiljer mellan tekniskt ansvar och innehållsansvar. Det har lite att göra med det här med vem som förvaltar informationen. När det gäller K-samsök så upplever vi som förvaltar K-samsök att vi har ett tekniskt ansvar, men att det finns ett innehållsansvar som ligger kvar hos de institutioner som har levererat datat. Men det enda vi har gjort är att stöpa om det här i en ny form så att det kan fungera. Man kan också se samma relation ofta mellan IT-enheten och de som jobbar med verksamheten på ett museum. Det är viktigare med hög datakvalitet än många objekt. Så därför tyckte jag att det var ointressant att tala om hur många objekt vi har i K-samsök egentligen. Därför att det viktiga är om det här är god kvalitet. Kvalitetsmåttet tycker jag man bör resonera kring att det är hur många länkar ett objekt har. Till andra objekt helst. Då. Det är viktigare att man har licensierat datat än att man har det på webben, sa jag lite provokativt. Det är lite så att på webben är helt omöjligt att använda data som inte har någon licens, så det gör inte folk. Det är bättre att ha någon licens alls så att man kan göra någonting med det. I alla fall de riktigt seriösa aktörerna. De filtrerar bort material som inte har licens. Den digitala informationen är hela organisationens ansvar. Ofta när vi åker runt som K-samsökansvarig och pratar med folk så inser vi att det sitter en ensam människa på organisationen med 100 personer och är ansvarig för allting som har att göra med den digitala informationen. Det här är ju att hela liksom världen står på huvudet. Det man behöver göra är att vända tillbaka där. Så att om man nu tänker sig att det digitala är det vi ska göra, det är där alla finns nu. Det är det som är den nya verkligheten. Alla ungdomar som växer upp idag skapar sina identiteter på webben. Inte liksom ute i museet där man kanske var på 60 eller 70 eller 80 eller 90-talet då. Och då är det viktigt att det är fler än en person som har som ansvar att jobba med de här sakerna när man har en stor organisation. Det tar tid att ändra på tydligen. Och slutligen då så är det ämnesrådet man ansvarar för, inte en webbplats eller en byggnad. Och med det menar jag, som jag sa lite retoriskt, att det kanske är så att vi ska ge oss ut med den kunskapen vi har och börja resonera med de människorna som finns på till exempel Sveriges största webbforum Flashback, som har ett historieforum där det finns 300 000 inlägg på vissa trådar där man diskuterar saker. Men det är ju inga museitjänstemän där, i alla fall inga som liksom flaggar för att de är det. Av något skäl. På arbetstid. Ja. Det finns lite olika typer av information. Och vi har valt att jobba med objektsinformation, då, encyklopedisk information och subjektiv information, eller enligt den uppdelningen, och har lite olika sätt att resonera kring dem. Då. Man kan knyta länkar mellan de här typerna av information. Så vi visar objektsinformationen i kringla, vi beskriver den med hjälp av länkar till Wikipedia och folk får säga vad de vill om det här i platser. När det gäller kulturmiljöinformationen kan man säga. Man hade kunnat tänka sig något liknande kommentarsfält kring objekt som finns i Digitalt museum till exempel. Och så här ser
den här tråkiga tekniska skissen ut då, som annars normalt sett visar över vad KSAM-sök är för någonting, som aggregatortjänst. Jag vet inte om den egentligen säger så himla mycket. Det är tråkigt att förklara den också. Jag tror att det är viktigare att fatta liksom det grundläggande konceptet, att vara där ute och jobba med liksom området i stort, än att tänka, vad är egentligen KSAM-sök? SOCH i mitten är alltså KSAM-sök, fast på engelska. Swedish Open Cultural Heritage. Och det enda den gör är att göra om det till RDF. Och här har vi då de här beståndsdelarna som semantiska webben består av. Det är alltid URI:er, som Peter Kranz sa igår. Här har vi mina URI:er då, kan man säga. Det är min webbmailadress, och så har vi ett telefonnummer som är ett unikt sätt att nå mig om man vill det. Tack för mig.